Hur stor procentuell förändring är en fördubbling? Okej. Ja. Om det är svårt för er att använda x eller någon beteckning, bokstavsbeteckning, gör något siffra istället. Så till exempel, gammalt värde är lika med, vi säger 100. Nytt värde säger vi 200, därför det är fördubbling. Så skillnaden är 100. Och för att kunna göra förändring så tar vi skillnaden, dividerar med det gamla värdet. Då har vi 100 genom 100. Då får vi 1,0 då, om man säger så. Och i procent, det är samma sak som 100%. Så förändring är 100%. En ökning från 10 till 100. Så ser vi att vi har 100 subtraherar med 10, dividerar med 10. Alltså skillnaden mellan dem. Och sen dividerar med det gamla värdet. Det är gamla värdet. Så har vi 90 genom 10, då har vi 9. Det betyder vi har 900% ökning. Ökning här skriver jag. Här också. Därför att i sisen så ser jag att en minskning från 1000 till 10. Så skillnaden är ju 990. Jag skriver kanske 1000 subtraherar med 10 genom det gamla. Det är ju 1000. Så genom 1000. Då har vi 1, 2, 3. 0,99 eller 99% minskning. Nästa, en ökning från 0,2 till 1. Så har vi skillnaden igen, 1 subtraherar 0,2 genom det gamla 0,2. Så har vi 0,8 genom 0,2. Då får vi 8 genom 2, då får vi 4 som är lika med 400%. Så kom ihåg det, man måste multiplicera hela tiden med 100 för att få procent form.